This fall, the journey ends. Hej och välkommen till denna regniga eftermiddag. Dagens match mellan Skiljegim. Här ute. Måste man inte stänga av. Vi får alla rätt. There can be no triumph without loss. No victory without suffering. Sebastian Keita precis lite ner flyttar rätt totalt i straffområdet. And no beginning without an end. Stuga. Och det är en laddad dag, det är spännande. Vad kommer att hända? Hur kommer det att gå? Vi tänkte gå in här och känna på stämning lite och kolla grabbarna. Häng med in. Jättebra chans med Sebbe Keita. Han har haft många chanser idag. Ja. Tydligen så har folk gått med andra huset. För de pratar om den legendariska röda armén som ska komma till sporthuset på besök. Och då kan vi sluta nästan lite huset.